Bakom beslutet att införa de nya spelformerna så ligger det 4 års arbete där man bland annat hämtat in kunskap från forskningsläget, erfarenheter från både Sverige och utomlands samt gjort fullskaliga prov som sedan filmats och analyserats. Varför gör vi då detta? Jo, vi utgår från barnet och barnets behov och mognad samt hur läraren ska bli så bra som möjligt. Genomgående är att planerna blir mindre och ju närmare barnet befinner sig bollen, ju fler bollkontakter får barnet. Det leder till ökad aktivitet, ökat lärande och upplevs som mycket roligare. Så, hur ska vi då spela 7 mot 7? Spelplanen kommer att vara i 2 olika mått beroende på vilken ålder du är i. Matchen spelas i 3 perioder, 3 gånger 20 minuter. Vid utvisning av spelare får man ersätta med en ny spelare. Ligger man under med 4 mål så får man sätta in en extra spelare till dess att det blir lika igen. Straffområdet kommer att vara 7 meter ut och där kommer även straffpunkten att vara, 7 meter från mål. Vid hemåtpass till målvakt så får målvakten inte ta upp bollen med händerna. Vid inspark eller när målvakten har bollen i händerna så måste motståndarlaget backa till en så kallad retreat line. Och det är en linje som kommer att konas ut 7 meter från mittlinjen. Och sen när bollen sätts igång så får målvakten antingen rulla ut sina lagkamrater eller lägga ner bollen på backen och passa. Här kommer lite tips och rekommendationer när ni ska spela 7 mot 7. Om de nya linjerna inte finns på er plan så använd koner för att markera de nya måtten. Retreat line markeras enklast med koner utanför planens långsidor. Med 3 avbytare och byten i paus så får alla spelare spela mycket och lika länge. Och kom ihåg, vi gör det här för barnens bästa. Lycka till nu med de nya spelformerna!